Du, investera är väl mycket sagt att vi är väldigt positiva till, och vi vill mycket gärna utnyttja järnvägarna, men nu talar vi ju mest om norr och söder, den transporten, där vi har ju arbetat ganska länge med olika projekt. Och nu blir det, säger du, redan 2012, så kommer det att fungera. Men då är det från söder till norr och norr till söder. Och sen vill vi ju ha ända ifrån Shanghai och så bort till Narvik. Därför att om du tittar på kartan så ser du att, vägen ifrån Narvik och bort till Shanghai är ju ganska kort om du jämför det med hur du måste åka idag och hur du måste transportera idag för att förflytta varor. Att det kommer att bli en mycket större varutransport ifrån öster till väster respektive väster till öster är helt klart. Så vad hela världen har glömt så är det ju tänkt att arrangera, arbeta för en öst-västlig infrastruktur som är möjligt. Och det är ju både järnvägar och det finns kanske också andra möjligheter att få gods. Och där är ju Narvik en nyckel i hela spelet att kunna ta hand om allt gods som ska vidare västerut sedan. Om du tittar på en jordglob så ser du själv. Då ser du hur nära det är ifrån Narvik och till Murmansk till exempel. Ska du ta dig från Narvik till Murmansk idag? Jag vet inte hur många timmar det tar. Men du måste åka söder. Det tar en evig lång tid, eller hur? Så du måste flyga alltså söderut och sen upp igen. Och det är de östvästliga kommunikationerna, det är inte bara järnväg, även flyget måste ju utvecklas. Jag hoppas att man kommer till ett positivt resultat. Åsa Torstensson är ju här som ansvarig för den grupp som nu. Och deras huvudtema är ju just att försöka lösa den öst-västliga transporten. Både när det gäller människor och gods. Globalt perspektiv också. Mycket, mycket globalt perspektiv. Först och främst är det ju viktiga för hela den norra, ända ner från Arkhangelsk ska upp först Murmansk och hela vägen över norra Finland, norra Sverige, norra Norge, överhuvudtaget att den utvecklingen kommer igång på ett riktigt sätt. Det har ju varit mera tal än genomförande hittills. Det har varit många som har talat om det, många här alltså. Men det är ju bara genomförandet som räknas. Och det är ju därför vi hoppas mycket på de människor som finns samlade här idag. Att det kan komma till något beslut att investera.